Välkomna till dagens boksamtal. Jag heter Lisa Gammel och är utredare på Katalys. Idag ska vi prata om den här lilla pärlan. Vad hade Erlander gjort? Hur ska vi besegra högern och vinna framtiden? Som är skriven av Daniel Suhonen. Upplägget ser ut så här att först kommer Daniel få prata om allt. Eller en bråkdel av det han har skrivit för jag vill ändå säga för att allt får inte plats här då kommer ni få läsa det sen själva. Men han kommer att berätta om några idéer och tankegångar som man har i den här scen. Och sen ska jag, Daniel och Lawen Redar som är riksdagsledamot och utbildningspolitisk talesperson, inte utbildningspolitisk, förlåt, kulturpolitisk talesperson för Socialdemokraterna. Vi ska diskutera innehållet Erlander och vad händer nu egentligen i dagsläget och vilken bäring har Landers tankar idag? Um, men jag lämnar över till Daniel som får prata om eh, sin Varmt välkommen. Daniel. Ja, tack så mycket. Tack så mycket. Jag ska titta i den kameran rakt Och Jag har tid här, så att jag ska försöka hålla tiden. Eh, ja, jag kan inte säga att jag är glad att vara inbjuden för att det är Katalys, när jag är chef, till som ger ut den här boken. så att Det är väl nästan obligatoriskt att, att vi ordnar ett seminarium om detta. Och tanken är också att vi återkommer efter sommaren med ett större seminarium där, där vi förhoppningsvis också kan ha publik på plats och så. Men jag ska försöka att säga några ord om det som på något sätt är kärnan för mig i den här boken. Och trots att den är formatmässigt en mycket liten skrift så är det för mig är det en uppsummering av väldigt många års politiskt tänkande. Och då kan man ju säkert skratta åt att det fick plats på en ganska en liten volym. Eh, men jag har försökt koka ner också, så att säga, ganska res, avancerade resonemang och strategidiskussioner för arbetarrörelsen eh, i den här lilla boken som jag hoppas att många i arbetarrörelsen och utanför vill läsa. Jag vill börja med att citera Kristina Chris, Lugn. Eh, när jag var väldigt ung och jobbade här i ABF-huset som studiesekreterare så hölls ett seminarium om Gunnar Ekelöv. Och Kristina Lund sa vid det seminariet att det är fruktansvärt svårt att leva utan en bärande längtan. Och De där orden om en bärande längtan har jag alltid på något sätt kopplat till socialdemokratin. Behovet av att ha en övertygelse som, som bär en genom dagen. Man kan koppla till Olof Palmes ord om att politik är att vilja, men de här tankarna om att rörelser, individer, ett samhälle, ett parti behöver någonting mer än dagspolitiken, schackrandet. Eh, eh, det tror jag är en, en, av mina, en av mina bärande tankar. Och det spiller naturligtvis nästan obehagligt väl in på, på dagens situation som är olycklig på många sätt, men också mycket allvarlig. Och i den här lilla boken, som absolut inte är någon, någon så att säga, memoar över Tage Erlander. Han har själv skrivit liksom tusentals sidor. Jag vet att Torbjörn Nilsson som är bekant med, sitter och skriver ett mästerverk förmodligen om Erlander. Det här är ingen biografi över honom. Utan Det är ett försök att ta upp några tankar ur Erlanders tänkande hans ideologiska verkstad, hans politiska helt enkelt hantverk och applicera dem i vår tid, i vårt läge. Och för de som inte är helt bekanta med Tage i detalj så levde han från 1901 till 1985. Han blev en gammal man och han inramar 1900-talet. Han var statsminister i 23 år från 1946 när han tar över efter Per Albin Hansson som hastigt avled till 1969 när han lämnar över till en då väldigt ung Olof Palme. Han satt då som statsminister obrutet i 23 år, Tage Erlander. Han bygger upp välfärdsstaten. Och Han är också vilket jag betonar i den här boken, en av arbetarrörelsens största strateger ideologer. Lite bortglömd i den egenskapen, men han var också en, en politisk vinnarskalle. Han ville besegra högern, och han gjorde det gång på gång. Eh, trots att det ofta var väldigt svårt, och trots att man tyckte att det var uppgivet och omöjligt, och omöjligt var så svår, eh, och, och tampas med, Så svår att med. tampas lyckades arbetarrörelsen och socialdemokratin under hans ledning genomföra reformer få en stor, ett starkt stöd och kunna utveckla och bygga vidare på ett välfärdssamhälle. Och i den här boken, jag, jag är inne på rätt många saker som jag tycker hänger ihop i boken, jag kan inte ta alla här. Men en av de saker jag, jag skriver väldigt mycket om är ju socialdemokratins ideologiska uppgift. Eh, och jag tycker ju att v, oavsett tid, oavsett plats så är den så att säga kärnan för arbetarrörelsen och för socialdemokratin det är att vara den, kraft, den politiska kraft och rörelse som balanserar mäktiga kapitalintressen, deras enorma makt, mot folkflertalet, det arbetande folkets ekonomiska, sociala och politiska intressen. Kulturella intressen kan vi säga också, det tycker jag verkligen, när Lawen är här och sitter i publiken. Alltså helt enkelt att, att arbetarrörelsens uppgift är att försvara vanliga löntagare mot ekonomiska och politiska krafter som inte vill dem automatiskt väl. Och i det samhälle som växer fram när arbetarrörelsen får makt och inflytande, för hundra år sedan fick vi demokrati. I det samhället så blir det ju så att socialdemokratin blir en kraft som balanserar ganska effektivt kapital, eh, kapitalintressena. Socialdemokraterna sitter i regering, genomför fördelningspolitik medan den politiska borgerligheten, näringslivet och högern är i opposition. Ja, näringslivet är op inte opposition i näringslivet, men det blir en balans. Och Erlander utvecklar ju då en, en teori kring hur, hur samhället ska fortsätta utvecklas, som jag ska tala mer om. Men i den här socialdemokratins liksom, uppgift så finns också detta med reformism, alltså som av en del till vänster är så, ses som någon sorts misslyckad socialism. Någon sorts, man går som katten kring het gröt, vågar liksom inte ta det slutgiltiga klivet. Och jag resonerar väldigt mycket om det här i min bok. Jag, är, jag har motsatt uppfattning. Jag tycker Reformism, alltså stegvisa demokratiska reformer med målet om en, om en demokratisk socialism med fortsatt demokrati, fortsatt socialism, jämlikhet... och Jag formulerar det, och Det är faktiskt lite laddat. Jag, jag lånar formuleringen faktiskt av Bengt Göransson som gick bort. för några dagar sedan, som brukade säga att socialdemokratins uppgift är enkel. Det är Mer jämlikhet, mer demokrati, mer frihet och mer solidaritet. broderskap. Alltså Franska revolutionen plus demokrati. Mer av detta. Det är reformer i arbetarrörelsens mening. och det är reformism. Att öka demokratin, jämlikheten, friheten, solidariteten. Och, eh, det ställer också så att säga, dagens situation, dagens socialdemokratiska realpolitik i ett annat ljus, eller ställer det inför en kritisk belysning. Och jag tycker, att, liksom Erlander att reformismen är en överlägsen strategi, därför att den också den förenar socialism, alltså strävan mot som jag definierar gemensamma lösningar på gemensamma problem. Socialism är den här rörelsen mot jämlikhet, frihet, demokrati, solidaritet. Det är inte ett bestämt produktionsförhållande eller ett bestämt ägarförhållande. Det är klart att det, de villkoren, vem som äger näringslivet och, och hur, hur lönekakan fördelas och så, det spelar naturligtvis roll. Men det som är kärnan är att den demokratisk, demokratiska socialismen strävar mot ett samhälle som hela tiden förändras möter aktuella utmaningar. och gör det på det bästa sättet utifrån de här de målen om frihet, jämlikhet och solidaritet. Och det är också så, vilket jag tycker belyses i ljuset av Capitolium eh, i januari detta år... 8 januari detta år stormas den amerikanska kongressen av ja, högerfascister eh, lite löst sammanfogade runt president Trump. Eh, och Det ställer också dagens situation i Sveriges riksdag i ett, i, ett, i ett allvarligt ljus. Alltså helt enkelt att Reformistisk socialism är ju också en, en, en ideologi som accepterar att vi aldrig kommer bli klara. Det finns ingen, inget slutmål som är fixt och färdigt. Utan det är resan mot jämlikhet och fördelning och, och demokrati som är så att säga, syftet. Det är aldrig slut. Kom, Motståndaren kommer aldrig bli besegrad. Vi kommer få leva med Annelöv och nya Annelöv och nya Annelöv. Eh, så ska det vara. Och Anelöv av alla typer kommer få leva med socialmklotor av olika typer i evighet. Det är den demokratiska reformismens kärna. Vi respekterar den andra. Vi respekterar att man förlorar ett val, vinner ett val. Därför att pennan kommer att stå tillbaka om vi gör ett bra jobb. Reformism är en dans utan slut, skriver jag i boken. Men det är likväl en, en, en rörelse med en enorm kraft. Om reformismen gör det den ska, då är det en rörelse med en, med en enorm kraft. Det visar Irlander på 60-talet med dem, den reformpolitiken. Och det visar Fredrik Reinfeldt på 00-talet med den nyliberala reformism som jag beskriver ganska ingående i boken som river ner välfärdssamhället, en slags mörk, svart reformism. Som, som istället för det som landet bygger, stigande förväntningarnas missnöje, så bygger Reinfeldt de sjunkande förväntningarnas missnöje. Som bara kräver en tonartshöjning i klassamhället för att människor ska dra en annan slutsats och rösta på Sverigedemokraterna. Reinfeldt skapade motsättningar inom arbetarklassen, en rädsla att falla ner. Och för att liksom då komma in på Erlander och runda av det här... Jag skulle kunna prata i timmar, som jag ser att mina bekymrade meddebattörer här, eh, flackar med blicken. Vad är då Erlanders take på det här? Ja, leder socialdemokratin in i 50-talet. Och på 50-talet har liksom socialdemokratin gjort det som socialdemokratin sa att man skulle göra. Man hade avskaffat den absoluta fattigdomen, den ab liksom stora arbetslösheten, man hade börjat bygga något sorts folkhem. Och det fanns väldigt många som sa till höger, och en del till vänster, att nu är liksom det här klart, sossarna har gjort det här. Nu kommer alla bli medelklass, tjänstemän, rösta på Folkpartiet. Och Erlander, det var ju naturligtvis en utmaning, men Erlander blev då inspirerad av flera debatter, en, i Storbritannien, en debatt om Labourpartiet, om välfärdsstat kan vara socialism, Vigfors tog vid och Erlander tar upp den amerikanske teoretikern och ekonomen Galbraiths tanke och bok om överflödigt samhälle, om det privata överflödet i det offentliga armodet som var en amerikansk verklighet och översätter det till en svensk politisk strategi som, som ger socialdemokratin en relevans i vår tid, i hans tid, i, i evig tid förmodligen. Nämligen att om socialdemokratin svarar an mot ett mer avancerat, mer utvecklat samhälle, då kommer det samhället ställa krav, ökade krav, på gemensamma lösningar. Eh, Välfärdssamhället var inte slut när människor slutade vara hungriga. Välfärdssamhället kan byggas vidare, det kan förbättras, standarden kan öka. Två veckors semester kan bli fyra, kan bli fem, varför inte sju, tio, femton? Varför kan vi inte bygga ut... Den grundskolan blev en obligatorisk gymnasieskola i praktiken och nu pratar vi och ska genomföra en obligatorisk förskola. Vi kan liksom utveckla samhället. Och det landet då gör som jag tycker är så givande. En mycket gammal Erlander blir intervjuad i en fackföreningstidning, jag tror att det är i slutet på 70-talet, och då frågar de hur det har gått då med socialismen, Bestämmande rätten över produktionsmedlen som då stod i socialdemokraternas partiprogram. Och den här något åldrade Erlander säger att ja, det blev väl kanske inte så mycket med det om man inte tänker att när jag började i regeringen så var skatteuttaget 20 av ekonomin och nu är det 50 och kan det skruvas upp till 60, 70, kanske 80 då blir välfärdsstaten en form av socialism. Och nu var det inte aktuellt med privatiseringar kan man säga på 70-talet i den form vi ser idag. Men det är Erlander och Gustav Möller och andra såg som byggde upp välfärdssamhället, det var ju att den här offentliga sektorn, välfärdsstaten, det skulle också vara en ö av icke-marknad där andra logiker skulle råda. Det offentliga biblioteket, det offentliga sjukhuset, barnomsorgen, skolan, parker, naturreservat, att helt enkelt detta, den offentliga sfär betalda med skattepengar som skulle växa då 60, 70, 80 procent som Erlander skissar upp. Om det då är en, en ö där marknadslogik inte råder, där vinst inte tas ut, där kapitalism inte är, då blir ju det, då blir socialdemokratins välfärdssamhälle en form av demokratisk socialism. Och paradoxalt nog i en fullt fungerande marknadsekonomi, i en fullt fungerande egentligen orörd kapitalism. Det är det som är Erlanders lösning. Och jag tycker den är briljant därför att den helt enkelt ger socialdemokratin en uppgift, man ger socialdemokratin en möjlighet att, att fortsätta vara relevant. Det spelar ingen roll om rätt många blir medelklass, det spelar ingen roll om rätt många bor i Stockholm, eller Göteborg, eller Malmö, eller i en storstad, eller på landsbygden. Det spelar inte så stor roll exakt hur klassammansättningen ser ut. Det spelar inte så stor roll exakt vad folk tycker om olika identitetsfrågor. Skola, vård, omsorg, kultur, offentlig, offentlig kollektivtrafik och annat. den kan vi försvara, bygga ut, förbättra. Socialdemokratin kan därmed bli relevant och helt enkelt bli en rörelse som, som aldrig blir irrelevant. Och för att göra en lång historia kort, 90 sidor på, på 15 minuter, så kan man säga att det här är ju också problemet idag, menar jag, är att det här slutade man göra. Och målet är inte att höja skatterna, målet är ju att bygga ett bättre, mer demokratiskt, jämlikt, jämlikt samhälle där friheten ökar. Och nu har vi levt i 40 år av marknadsinriktning. Och friheten ökade inte för människor. Man fick välja mellan olika elbolag, olika teleabonnemang, olika förskolor. Men man kan fortfarande inte välja ett bra, en bra skola åt alla. Det marknadsmisslyckandet får vi rätta till på andra sätt. Alltså helt enkelt, för att avrunda. Erlander har ett tänkande kring den offentliga sektorn, kring stigande förväntningars missnöje, som är mer relevant idag. Man kan ställa dem inför klimatfrågan inför bostadsbristen, inför våra samman, så att säga, problematiska offentliga infrastruktur. Vattenledningar som röstar sönder, en skola som inte fungerar. Samhället behöver träda in. Samhället kan bättre, skulle Erlander ha sagt. Och Socialdemokratins roll, väldigt tydlig, tycker jag gentemot det som har hänt de senaste dagarna, det blir att återigen bli ett parti, en rörelse som gör motstånd mot marknadsfundamentalismen, som sätter upp en egen idé, där, vi, där socialdemokratins syn på privatiseringar inte är att vi inte vill ha fler privatiseringar, utan att vi vill ha en riktigt bra offentlig välfärd. Där det kan finnas personalkooperativ och stiftelser och mångfald på alla möjliga sätt, men inte kapitalism, valfrihet, utan kapitalism skulle jag driva den kampanjen, under om jag måste välja en paroll. Jag tror att för att för verkligen avrunda nu när jag har dragit över tre minuter. Det är minut och Det är ändå det minsta jag dragit över någonsin, noterar Redar. Det är nästan historiskt. Under 20 minuters överdrag. Skämt åsido. Alltså, så här. Alltså, jag tror att det vi står inför de kommande veckorna, den kommande tiden det är någonstans att... Socialdemokraterna måste försvara idén om en arbetarrörelse, om att socialdemokratin är en rörelse som behövs. Och det finns en paradox här. Om man verkligen menar allvar, vilket jag tycker man ska göra, med att Sverigedemokraterna på, på sikt, på lite halvkort sikt är ett demokratiskt hot. Då måste vi verkligen se till att det finns en stark socialdemokrati och arbetarrörelse som kan besegra den som kan bekämpa den och som kan, som kan se till att det finns ett politiskt alternativ där valet inte är Annie Lööf eller barbari utan demokratisk socialism eller fascism. Och Det valet vill jag vara med och jobba för. Tack ska ni ha. Då sätter jag mig här, och så blir det paus. <här> Tack, Daniel. Så, så behöver vi möblera om lite här för att kunna ha vårt samtal. Så att, nu kommer en liten teknisk paus när ni kanske kan hämta en kopp kaffe. Hej och välkomna tillbaka. Jag hoppas ni har hunnit hämta en kopp kaffe eller vatten eller vad det var ni, ni vill ha. Jag förstår att ni alla nu har blivit sugna på att läsa den här essän som ges ut av Verbal förlag i sam samarbete med Katalys. Och det kan man, man kan förbeställa den på verbalförlag.se. Men någon som har fått läsa den redan är Lawen Redar. Det är lyxigt. Uh, det är ja. lyxigt. Jag har också <laughs> fått läsa den, såklart. Uh, det är en lyx att få läsa den här. Uh, vad, vad är dina reflektioner? Jag har många, eftersom den bearbetar många tänkare såklart. Men jag tycker att det är så fint att Daniel belyser just Erlander. Uh, det blev en renässans med den här dokumentären som gjordes av honom också, som publicerades på SVT Play. Det blev en, återigen en diskussion och många började kanske läsa dagböckerna igen. Men jag tror att du, du lyfter fram essensen i, du nämner honom som en vinnarskalle, men beteckningen strateg är ju, är ju faktiskt precis det han är. Han bottnar hela tiden i, vad är det som gör oss aktuella nu? Varför ska man lägga sin röst på oss återigen? Sen är det ju, tycker jag, det som många refererar till när man pratar om Elander, det, det är ju liksom hans ångest och sin självkänsla och sådär. Till och med dokumentären lyfte ju inte fram det enorma politiska tänk han hade. Hur han löser ut vissa politiska frågor genom att dra ut över tid och andra saker som bara behövde aktualiseras omgående. Och det här du beskriver, vad är socialdemokratins främsta uppgift? Hur hade Erlander sett på det? Vad är det som gör att man alltid finner tillbaka till socialdemokratin när det kommer till kärnfrågorna och kan relatera till varför socialdemokratin har navigerat som de har gjort? Det kunde man på ett väldigt tydligt sätt göra under Landers tid. Varför Socialdemokraterna landar här i den frågan, varför de tar strid om den här frågan här och nu. Eh, hans tankar aktualiseras egentligen alltid för mycket av det han lyckades åstadkomma under sina 21-23 år är ju att eh, egentligen bygga ut den offentliga sektorn på ett sätt som inget annat land har haft kapacitet att göra. Och hans absolut mest strategiska tänk politiskt har ju handlat om att vad är det den breda allmänheten får det blev så attraktivt att han sen kunde ringa Sträng och säga -"nu får du lösa det Men vilket sätt ska Vi finansiera det?" Vi har ju hamnat i många gånger ett annat läge politiskt idag. Det är att Vi först pratar om skatteintäkterna, hur ojämlikt det är att vi har ja, men vanliga löntagare som måste betala kommunalskatt, regionalskatt, till vissa övre statlig skatt kanske. Och att vi har en grupp som faktiskt inte är med och finansierar och vi belyser den problematiken som ytterst allvarlig. Men för att kunna åstadkomma stora politiska reformer är inte det utgångspunkten för samtalet. Det måste ju vara vad är det vi kan lösa tillsammans genom att gemensamt finansiera det. Hur skapar det en attraktivitet för den gemensamma sektorn och därefter lyfta på frågan vem ska få betala detta? Så att det, jag tycker du belyser hans strategiska förmåga och det aktualiserar ju absolut för en diskussion om hur man kan välja strategi idag. Mm. Du, Kom in lite på, det är svårt just idag att inte prata om dagspolitiken. <laughs> när vi planerade det här samtalet så hade vi kanske tänkt oss något annat men, men nu, nu får vi ändå plocka hit det där vi är, där vi står tycker jag. Ehm, jag tycker just den här liksom, välfärden är någonstans där jag landar när jag läser det här. Hur vi, den har runnit oss ur händerna. Ehm, och hur det på något sätt har gjort också till den situationen vi landade i igår. Att när välfärden är utsåld, när den inte längre är vår då, vad, vad är då liksom socialdemokratins kärna? Ehm, och vad... Jag vet inte om jag landar i en fråga här. Men, men kan det finnas en socialdemokrati utan en stark offentlig välfärd? Alltså, jag tycker inte det. Jag... det. man kan tänka på också som är, jag menar, jag belyser inte jättemycket i den här boken därför att det var inte aktuellt för några veckor sedan på det sättet som det är nu. Men en av Tage Landers och socialdemokratins stora liksom, reformområden är ju just bostadsbyggandet. Det var inte marknadshyror, ja men det fanns ju idéer om marknadshyror redan på, på 60-talet och 50-talet. Alltså Lindbeck var ju i svang redan då. Men det man landade i var ju att man istället skulle bygga bostäder. Det var inte att höja hyrorna som var grejen. utan Och inte heller att låta så att säga, hyrorna bli högre. Nu ska inte jag liksom bråka med dig, Lauen. Jag vet att du tycker ungefär samma som jag Det är som är om själva sakfrågan här. Liksom. Och du sitter i riksdagen så du har en verklighet att hantera. Men Erlander bygger ju bostäder. Det är en av de stora reformerna. Jag hade ett förmånen att få samtal med Ingvar Carlsson som jag bara träffats på radio tidigare. Och han var ju en frustrande liksom, socialist märkte jag liksom, när jag pratade med honom. Demokratisk socialist. Och han tog ju upp det förra gånger att detta baktalade miljonprogram, detta, detta, där en majoritet var småhus, där väldigt mycket var bostadsrätter. Det var liksom inte det här bara massa, eh, idag kanske då, utslitna bostadsområden utan det var en vision om att alla skulle ha en rätt att bo någonstans en bra nånstans. Jag har uppväxte i såna här lägenheter och bott där hela mitt liv. I stort sett, –vet att Det var inget fel på lägenheterna. Det var inte det Det som var problemet. Det var arbetslöshet, fattigdom... det som bröst runt. De här. Kanske att man inte byggde samhällen, utan bara bostadsområden. Och så, som ett exempel. Men jag tänker så att det du pratar om, Lisa, det är ju helt rätt. Alltså, alltså, välfärdssamhället är projektet. Och det är så enkelt och genialt för att det är både en strategi, ett, ett liksom reformområde och det är en klasskoalition. Välfärden. Alltså jag är uppväxt i ett verkligen längst ner i arbetarklassen, i ett socialdemokratiskt hem. Jag gör en klassresa genom arbetarrörelsen. Jag går på universitetet. Jag tjänar idag bra. Jag är idag privilegierad, som man skulle säga, på andra seminarier. Ja, dessutom belönas helt orättvist med en massa sänkta skatter plötsligt som man knappt märker. Det är för jävligt. Men jag behöver fortfarande offentlig vård. Jag har jag inga barn, men jag skulle vilja ha en bra skola. Jag vill ha en bra skola till barnen som lever i vårt samhälle. En rik kulturliv. Alltså, välfärdssamhället är ju en klasskoalition. Och socialdemokratin fram till någon gång 80-90-tal, 00 tal för ju en politik där man så säger bygger ut välfärden. 1985 införde man extra semesterdagar. Man var på väg mot en sjätte semestervecka. Sen drog man tillbaka dem på grund av krisen. Men det där, jag liksom, när jag samtalade med invakatören så sa han det. Liksom, Gjänten i läget. Är fantastiskt för socialmaktin. Det här var en månad sen. Så då var det ett fantastiskt läge för socialmaktin. Det är skördetid. Mm. Det är, och uppgiften är enkel säger han, Liksom så här. Det är bara att reparera välfärden och sen fortsätta bygga ut den. Och så sa han där: Det var sorg. Det var 15 år när vi med liksom, av egna misstag. och väl, Vi räddade välfärdsstaten. Och sen kom Reinfeldt och gjorde att vi inte kunde liksom bygga ut den, reparera den och sen bygga ut den. Och han förbannade de här. Han var ju verkligen en anders liksom, pojke. Han förbannade de här. Han svor och pratade om de här 5-6 jobbskattadragen. De förstörde möjligheten att bygga ut Men det är någonstans där Vi måste, vi måste hitta tillbaka dit och sen ta bort vinsterna. för Vi kan inte ösa in pengar till privata vinster. Får jag köra två spår? Du får köra två spår. Ja. Kör. Det första jag tänker när jag läser den här boken är vem hade varit en demokratisk socialist som det kommit med en kritik? Mm. Och så eftersom jag då själv har drivit en studiecirkel kring Pikettys läror så tänker jag så här: Piketty är ju väldigt mycket inne på att det som har hänt nu är ju att Historiskt ägande ligger kvar. så att, eh, Har man ägt mycket fastighet, mm. kapital, arv och så vidare så är den gruppen kvar och blir aldrig beskattad eller utmanad. Mm. Eh, och han, sin kritik mot socialdemokratin är att vi går aldrig in i debatten om ägandet för vårt stora projekt exempelvis i Sverige har varit mm. välfärdsstaten. Så att, han skulle ju kanske kunna komma in med en sån här kritik och sen har ju han lösningar som jag inte tror en stor och starka arbetarrörelse oavsett vilket land det är skulle kanske förenas i då att man ska få en stor belopp pengar för att själv ge sig in på bostadsmarknaden eller andra sådana saker han föreslår. Däremot så säger han ju att en av de Han har flera kritiska punkter, det är att vi aldrig kommer in i diskussionen om ägande och det är väl en framtida uppgift. Någon gång måste det tas. Men han kommer ju sen in på att ett, ett faktiskt misslyckande är skolan. Mm. Och där tänker jag att då är det ju självklart så att här har vi en konflikt som är så uppenbar för oss. Det finns inte en enda människa idag som kan säga att skolorna inte har möjlighet att fasa ut icke välbärgade barn från sin grupp. Man kan välja bort dessa genom att aktivt välja en annan skola. Man gör inte barnen till allas gemensamma projekt, utan det är så tydligt. Vilka ja, men vi kan prata om fria skolvalet, om aktiebolagen och så. Här. Och många av de här aktörerna är ju också tydliga valarbetare som jag sa innan här, till, till oss socialdemokrater sett till vilka enorma misslyckanden de bidrar med i svensk skola utifrån att exkludera grupper. Jag tror ändå att rent kulturellt så känner många svenskar sig igen i och alltså, lovordar den svenska välfärden. Det är någonting man har växt upp med, det är någonting man respekterar. Alltså, I bred bemärkelse, mm. alltifrån socialdemokrater in på ganska många socialliberaler. Men även Ebba babur stod i talarstolen igår och pratade om välfärden och sjukvården. Man måste använda fortsatt våra begrepp här. Mm. Välfärd är ju i mångt och mycket vår, liksom, vårt bidrag eh, till den svenska politiska utvecklingen. Mm. Inte minst i landet då. Eh, och Jag tror att både med igenkänning, det finns en kultur här, det finns en förståelse här och det finns en aggression gentemot vad som har hänt med välfärden. Mm. När vi då, inte minst efter den här pandemin, har fått se på vilket sätt det drar ner personal. Eh, hur många av de här stora aktörerna ljuger för anhöriga och så vidare. Och så vidare. Det finns ett enorm möjlighet, en enorm möjlighet för oss att faktiskt kunna göra något stort här. Jag tror att vi måste formulera de politiska begreppen lite annorlunda. Vi ska inte prata om offentlig sektor, vi ska prata om det gemensamma. Det här är vårt gemensamma, vi finansierar det gemensamt. Vi kan göra det attraktivt, bra, välfungerande för alla. Och vi måste börja fasa ut vissa av de här aktörerna som inte hör hemma här. Och jag delar helt din uppfattning av att det inte minst på skolområdet så ska man börja ifrågasätta varför dessa aktörer måste vara aktiebolag. Varför de måste vara vinstdrivande för att kunna bedriva verksamhet. Det tror jag är en stor första konflikt som socialdemokratin faktiskt måste ta sig an. Sen kommer det här naturligen in i sjukvården också. Det har vi ju sett nu som, som liksom nästa del i detta. Men det spännande projektet, det framtida projektet, är ju det du är inne på med boken. Det är ju att stanna det här här, när man då har, om man har gett den möjligheten att få fasa ut de här aktörerna. Jag tror inte det. Jag tror precis som du. Det finns så mycket glädje i det gemensamma. Mm. Du nämnde kulturlivet, folkhälsa. Att verkligen komma åt det som gör att människor begränsas i sin tillvaro idag på grund av att man inte är tillräckligt bemedlad. Det gemensamma kan lösa så mycket i det här, det vet vi, det har vi erfarenheter av. Och i ett modernt samhälle kan det gemensamma också alltså verkligen bana väg för en väldigt god framtid. Mm. Och jag tror att vi ska ta vår utgångspunkt i hur vi kan ställa om genom det gemensamma, hur vi kan skapa bättre jämlika förutsättningar med det gemensamma, hur vi kan skapa attraktivitet, kultur, folkbildning, glädje, samhörighet med det gemensamma. Och med det så finns det nog grogrund för att också kunna ordna med skatteuttagen för att faktiskt finansiera det här. Det blir rimligt och ganska billigt för var och en. Mm. Du pratar ju Daniel i boken, eller skriver, eh, om provisoriska utopier. Mm. Eh, och jag har också skrivit här en fråga. Hur får vi socialdemokratin att entusias entusiasmera igen? <laughs> eh, och jag tänker någonstans hänger de här två ihop också det du säger. Vad va är liksom den närmsta provisoriska utopin, för jag läser det som att vi blir aldrig klara, vi kan inte ha en färdig utopi utan vi måste hela tiden... Ja men nu har vi kommit närmre den här utopin, då måste vi hitta nästa. Va, vad ska då den vara? Och jag, tänk, jag tänker i alla fall att den kan inte bara vara att återuppbygga välfärdsstaten. Det, det entusiasmerar inte eh, nödvändigtvis för att jag tror ändå att vi är så pass många nu som får rösta som kanske inte riktigt minns. Alltså, jag gick i skolan eh, under 90-talskrisen, mm. det var min grundskoletid. Eh, du började väl också där i skolan, där någonstans. Eh, och så. Ah, men vi, vi är liksom alla barn av 90-talskrisen mm. på något sätt. Minns vi den här starka välfärdsstaten? Eh, vad tänker vi, vad är den professoriska utopin? Vad entusiasmerar? Liksom, men måste man minnas minst. något? Jag tänker, för de äldre så blir det här... Jag sa det, att det är nostalgi och så. Här. Men måste man minnas något för att eftersträva Nej. det? Nu talar jag mot mig själv, för Absolut. det jag sa precis här innan var att man kan vinna på att folk känner sig igen i, i socialdemokratin. Men, kanske. Precis, Men det jag tänker men, är att vi ja. pratar ju hela tiden om återställande. Ja, ja. Nej, men vad är den utopin som är... Vad är, vad är nästa välfärdsstat? Liksom, det, pratas om det gröna folk, eller Persson pratar om det gröna folkhemmet. men vad, vad är, liksom, För de som kommer ut nu med klimatkris, mm. har gått i den här sönderprivatiserade skolan, mm. har behövt sitta på liksom, akuten på Saxka barnsjukhus i fem timmar när man har brutit armen för att mm. läkarna springer sönder sig själva. Mm. Va, hur kan vi formulera deras utopi? Nej, men jag tänker så här att jag tror att dels så att människor över tid har väldigt liknande grundläggande behov. Mm. Så att, jag menar även kidsen idag kommer också bli föräldrar och behöva en bra förlossningsvård och deras föräldrar kommer bli gamla och behöva en bra äldreomsorg och så vidare. Och man, det kan hända någonting när som helst som gör att man behöver ett starkt samhälle. Jag tänker så här att liksom, välfärdsstaten, jag tror att det är det som är projektet. Och Det är också att när socialdemokraterna väljer bort att ta en strid med kapitalet om äganderätten av produktionsmedlen. fabrikerna. Liksom. Det är det som är striden på 20-talet. Då säger man att det ska man, istället ska man socialisera det som växer, det nya. Och det tänker jag är utgångspunkten. Vad är det vi kommer behöva? Jo, men Det är, ju väl förstått. Det, är ju det de här Emilsson och liksom, Attendo, de här har fattat. Produktion, alltså, jag tror inte att alla industrijobb kommer försvinna. Jag tror inte att ens de flesta industrijobb kommer försvinna, därför att försvinna. Det kommer behövas människor som gör ett jobb. Men det jag tror är att det kommer att vara ett ökad andel av BNP kommer att gå till de här tjänsterna till eller potentiellt så kommer gör det. Och om vi inte tar, om vi inte löser det gemensamt så kommer vi att lösa det privat. Det är inte så att folk inte kommer att ha bra äldreomsorg. Det finns väldigt många rika i vårt land genom den här skattepolitiken som har förts i 20-30 år som har enormt mycket pengar. De vill ha den bästa cancervården. De vill ha den bästa förlossningsvården. De vill ha det bästa av allt. De vill ha gåslever på fredag och en jättebra cancerklinik. De behöver inte ens välja. Men det offentliga, mm. Landers och socialdemokratins modell var ju att överläkaren och undersköterskan som jobbade på ett sjukhus skulle båda få vård på samma sjukhus och vara lika nöjda. Och då, nu går jag till Rudolf Meidner, han sa att Projektet är att lyfta arbetarklassen till tjänstemännens standard. Välfärdssamhället ska ge alla det som är gott nog åt några få. Och det är liksom de stigande förväntningarna som det tvärtom. Idag sänker man standarden. Man försämrar under Man försämrar lång tid man minskar tiden, man försämrar jobben. Man, alltså, att jobba i äldreomsorgen kunde ju vara ett ganska härligt jobb. Jag har själv jobbat där. Det är underbart att och, och ge en gammal människa, liksom, och delta i en gammal människas liv, eller en ung människas liv. Om man jobbar i den delen av välfärden. om Men det kan också bli ett helvete. Man har tre minuter på sig att ge en matåda, byta en blöja, bädda en säng, mm. säga hej då. Liksom, och släcka lyset och säga, nu, klockan är 14 på eftermiddagen, nu är det dags att gå och lägga sig, Märta. Alltså, det kan vara ett helvete. De jobben kan uttömmas på, sina, på allt innehåll. Det blir livsuppehållande vård. Liksom. Då tänker jag så att Valet är ju, och det är verkligen det dilemma på dilemmat, valet är... Samhället rullar på, samhället blir rikare. Hur ska rikedomen fördelas? Ska vi ta till det gemensamma eller ska var och en utifrån sin position i ett klassamhälle köpa det den har råd med? Det är ju alternativet från höger. Och, och då blir det så här med de här skattesänkningarna, Piketty kan man ta som ett exempel, när de rika blir rikare, har kapital, har lägre beskattning, då får de en möjlighet att efterfråga. Och jag tror verkligen, för att ta också din fråga, jag tror den provisoriska utopin är välfärdssamhället. Ett enormt bra välfärdssamhälle. Mer fritid, mer kultur, världens bästa sjukvård. Alla ska kunna gå på samma sjukhus. Inga klasskillnader, inga privata liksom, försäkringar. Det ska inte behövas. Det är en sak. Klimat, vi ska lösa klimatfrågan gemensamt. Och det gör vi genom liksom, kollektivtrafik, gratis kollektivtrafik i hela landet. Eh, liksom, gemensamma lösningar, beskatta kapital inkomster på toppen. Det är de som flyger, det är de som har bilar, det är de som liksom, smutsar ner. Jag brukar säga att den pensionerade arbetaren i Fruängen går ju bara ut på balkongen och tar en cigg. Det är inte så jävla farligt. Och dessutom borde de sluta röka med dina folkhälsoinsatser. Så att, liksom, det är det enda de påverkar. De går ner till systemet och Konsum och köper liksom, det de behöver för sin lilla peng. Alltså, så här, att, att bemöta det här, att ge välfärdssamhället resurser... Jag växte upp i ett samhälle... Samman, samhälle jag är några år äldre ner, men liksom, Jag såg precis innan det började krakulera. Jag gick i skolan på 80-talet också. och 90-talet. För mig är det här vackra kulturhus, medborgarhus simhallar med marmor i golvet och kakel som är handgjort av någon konstnär. eller konstnärskollektiv tunnelbanestationer med fantastisk konst, Västertorp med statyparken där jag växte upp. Det är folkhemmet, det är välfärdsstaten, det är sånt vi ska göra. Och ju mer det här nya samhället, vi behöver klimatomställning, vi behöver jämlikhet, vi behöver... Alla behöver en bra välfärd, det är det som är projektet. Och då tror jag, att det som, för att stanna där, då tror jag att grejen blir att socialdemokratins problem är att man har glidit med utan att göra motstånd, motstånd som rörelse, motstånd i sina ord motstånd som för politik att alltså man helt enkelt har glidit med och att människor inte längre vet var så det står det inte står. Jag har ju varit en förespråkare av så här, Bernie Sanders och Jeremy Corbyn. och Det får man äta upp hela tiden med Jeremy Corbyn. Jag kan förstå den kritiken. Men min poäng är ju inte alla deras förslag eller positioner utan grejen med Corbyn, Sanders och Alexandria Octavio Cortez. Fast hon är mycket yngre, hon är ju som er ungefär. Alltså grejen med de politikerna till vänster. Det är ju att man vet att man kan lita på dem. De kommer göra det de lovar. För De tror på det de lovar. De lovar. brinner för det de lovar och de kommer inte vika ner sig. Och Jag vill ha en socialdemokrati som inte viker ner sig. Och På, på Försäkringsbladet har jag min mormors citat. Jag trodde någon skulle fråga vem är den där Britt Eriksson är. Socialdemokratin kommer aldrig att svika oss, sa hon. Och det vill jag att, att människor ska kunna säga igen. Mm. Idag kan man inte säga det. Mm. Det här med marknadshyrorna nu, som vi inte behöver prata om, det är ju ett svek. Uppfattar människor. Det är inte Socialdemokraternas fel, men det kommer ju tolkas så. Vi måste ha en socialdemokrati som inte som inte kompromissar på det sättet. Sveket tror jag är, det är en ganska intressant fråga. Det där. Jag tänker mycket på vad vi gjorde egentligen 2014-2018. för Då var vi inte i ett läge där vi förhandlade i med Annie löv. Då hade vi faktiskt ett samarbete med MP och V. Angrep vi systemskifterna då? Det gjorde vi faktiskt inte. Vi, vi får gemensamt ta till oss av en självkritik faktiskt. Alltså vi eh, hade fyra års möjlighet egentligen att med kraft kunna driva fram vissa systemförändrande inslag i det vi valde att göra men det är klart vi, vi befann oss i en svältsituation i många delar av landet det behövdes liksom de här stora anslagen till kommunen och regionerna. Vi har ju drivit på det fortsatt. Det var ju bland annat de stora vinsterna vi gjorde i januari att vi fortsatt kunde ösa pengar till kommuner och regioner för att åstadkomma en förändring. Det som har varit problemet är att de styrs av borgare som sparar de här pengarna för skattesänkningar nu inför en valrörelse en katastrof. Men det som vi socialdemokrater kanske många gånger uppfattar som en vinst att vi lägger pengar på välfärden nu, kommunpolitiker, använd detta till äldreomsorgen. Använd det. Har inte gjorts i den omfattning som vi har önskat. Så våra egna vinster har vi inte varit lika duktiga på att kunna förklara i kanske januariöverenskommelsen. Sen är det ju så att de systemförändrande eh, aktionerna, eller motståndet som du använder, det hade vi ju behövt fundera på. ordentligt. Jag, tycker, jag har haft själv samtal i både gruppstyrelsen och inte minst med statsministern själv- om vad gör vi egentligen med korruptionen i välfärden. Och Han är fullt medveten om detta är angelägen om att vi måste göra någonting åt det här. Vi kan inte ha en situation där politiker och näringsliv kan komma in och köpa upp delar av välfärden i underpriser och så vidare. Men det är ett så stort och omfattande projekt, det kräver ett sådant starkt politiskt parlamentariskt stöd för att komma vidare med. Men där funderar jag på om inte socialdemokratin då måste vara först. Att här, det är så med oss, måste vi nu ta tag i systemskiftena. Och Jag ser det mycket väl då att Vänsterpartiet såklart vill detta med. Jag tror att det finns ingångar hos Miljöpartiet och hos vissa liberaler. En stor förståelse för vad det är som har hänt i svensk skola. Det, det går liksom inte att ljuga om längre eller försöka tona ner. Det, det är omöjligt. Och vi ser det i sjukvården också. Så att jag, jag funderar lite på det här att våra vinster, som vi verkligen har förhandlat fram och gjort ett bra jobb kring inte minst i en situation där vi har en fullkomlig borgerlig majoritet i Sveriges riksdag, så är det ändå vi som har statsministerposten. Vi kan hålla tillbaka ganska mycket av det som, som efterfrågas, inte minst av Sverigedemokraterna. Jag ångrar inte att vi ingick januariöverenskommelsen. Jag står fast vid att det här var fullständigt nödvändigt och jag står fast vid att socialdemokratin måste hålla de avtal de ingår. Men det är klart, regeringsunderlaget måste man ju också erkänna. Det går inte att, som vi då ändå har lyckats med kanske under tre år, hålla ute en del av regeringsunderlaget. Det är klart att de till syvende och sist kommer markera sin plats här. Men de valde en fråga som jag tyckte var intressant. En systemskiftesfråga. Det kunde ha varit på så många andra punkter, men det var den här de valde. Eh, arbetsrätten och, och eh, vad gäller hyresbeståndet. Och kanske initierar det här för första gången en diskussion om att det är systemskiftena vi måste adressera. Eh, så jag tycker att Vänsterpartiet öppnar upp för en intressant frågeställning nu, för hela arbetarrörelsen. Hur ser man på de systemskifterna som har varit? Vad tänker vi göra med dem? Och det här är en diskussion som verkligen måste ta fart inom socialdemokratin också. Det man kan säga är ytterst oroande i det nuläge som vi är i nu, om vi ändå ska prata dagsaktuell politik, är ju förstås att om vi nu inte ser en lösning, inte minst hos Annie Lööf, då har ju man gjort detta med väldigt, väldigt stor riskabelhet. Att man släpper fram en borgerligt ledd regering med stöd av Sverigedemokraterna. Mm. Och det är klart att eh, alla efterfrågar Annie Lööfs, eh, ställning i detta, med rätta. Mm. Men, men man har spelat på väldigt, väldigt höga kort eh, från Vänsterpartiets sida, om det nu genererar i, i ett skifte eh, regeringsmässigt. Men de öppnar upp för en frågeställning som jag tror är nödvändig. Helt mm. klart. Mm. Och för jag, liksom, jag kan ju ofta känna att socialdemokratin saknar just de här idéerna om ett systemskifte. Mm. Att liksom det är därför vi har hamnat här på någonstans. Utan man, vi, vi liksom, välfärden är fortfarande skattefinansierad. Så att då, vi fortfarande, då har vi fortfarande en allmän välfärd på något sätt. Ehm, och, men och jag känner också så här. Tror väljarna att politiken faktiskt kan förändra någonting? Eller har man nu landat i ett läge där väljarna tänker att nej, men politiken kan inte riktigt göra någonting utan det är min liksom, privatekonomi som får styra nu. Jag måste välja en bra skola till mina barn för att politiken kan inte komma in och liksom, göra det här. Vi, som du säger, kan vi, inte, vi kan inte lita på socialdemokratin längre, känner många av oss. Eh, kanske, för att man, man säger saker, man tar inte tag i de stora systemskiftena. Um, och... Får jag bara komma med en infallsvinkel? Ja. Ja. Vi lovade också att vi inte ska låta Sverigedemokraterna få regera. Absolut. För <laughs> mig på politi... alltså, jag, jag vill ändå det är betona det. det, ja, men det är... jag, jag kan inte förminska den frågan. Nej. Alltså, och jag fattar att man med en väldigt kraftig liberal politik precis nu öppnar upp för en framväxt av att fler från arbetarklassen röstar på Sverigedemokraterna. Mm. Jag är fullt medveten om detta. Men jag, jag vet inte hur man ska hantera den här rävsaxen ja. om inte det är det som vi har gjort nu. Nej, jag... Jag, jag kan inte svara för att man gratis lämnar över till en sån här borgerlighet Nej. med stöd av Sverigedemokraterna. Nej. Och då får jag leva med det. Ja. Att det var det valet jag gjorde. Ja. Men det är det valet jag har gjort. Ja. Och jag kommer erkänna det i alla lägen att förrävningen av svensk och fri kultur för våra journalister, för våra författare, ja. för våra konst- och kulturskapare är det här det vi gjorde. Absolut. Vi garanterade deras och vårt demokratiska ja. samhällsfrihet. Men, men det är klart vi måste ha en ambition som är större som parti. Och det, det tänker jag, alltså Lisa. Jag, jag, liksom, jag, jag, tror, liksom, det, jag tror inte vi är oense Nej, nej jag, jag, tänker, jag tänker så här att en sak som jag tar upp i min bok, det är det här. jag refererar ju till Walter Korpi ganska mycket. Jag tycker mm. han är en otroligt viktig tänkare liksom, kring vad som är essensen i arbetarrörelsen. Mm. Och han pratar ju då om liksom, att den viktigaste kärnfrågan för arbetarrörelsen är att upprätthålla en stark politisk och facklig arbetarrörelse. Mm, ja. Och vi kan summera att det har inte gått så bra sedan 80-talet. Vi har gått åt fel håll. Vi har tappat väldigt många medlemmar både i arbetarrörelsens politiska gren och den fackliga. Av olika skäl kanske, men det är det delar av samma trend. Och där tänker jag på en sak som, som jag tycker är liksom väldigt sorglig. Egentligen. Inte minst just idag när vi står där vi står. Socialdemokratin... för jag håller med dig. Jag är med på det här. Jag har sagt sen dagen innan man ska under det januariavtalet att problemet är inte att man har ett avtal, utan delar av innehållet i avtalet. I princip 44-punkten och glaspunkten är för de som förändra system. Och det är också så att det är inte bara system utan det är också de, enda, de, de knäcker, delvis, eller förstör, för kämpande folkrörelser. Som de kämpa, förhandlingsrätt mm. som man har förhandlat sig till. Klassmässiga skyddslagar. Mm. Det är som liksom skyddsstopp för, för arbetarklassen mm. kring hyror, kring löner, kring mat och husrum. Mm. Om man, det är inte vad som helst. Det är våra folkrörelser som bär detta. Eh, och, och, och Där någonstans har jag varit väldigt kritisk. Det är där som är min kritik jag tycker Det är viktigt att hålla Sverigedemokraterna ute, mm. men det är inte bara en minut till. Det handlar om. Det måste ju också vara att de ja. aldrig kommer till ja. makten. Ja. Stormar det är inte hur, hur räddade är vi om vi är räddade en vecka till? Mm. Så att säga. Och hur mycket ska vi offra av arbetarrörelsen för att på kort sikt sitta en vecka till? Mm. Eller ett år till? Eller så. Mm. Och jag tycker att Man måste kunna ha båda de här sakerna mm. i huvudet samtidigt. Hur håller vi dem borta i det korta perspektivet? Januariavtalet, som det blev. Men hur håller vi dem borta på lång sikt? Och Då är en sak att faktiskt genomföra riktigt socialdemokratiska reformer som minskar otrygghet, fattigdom, rädsla, besvikelse. Den här fallande sjukan jag beskriver i min bok. Det här som Reinfeldt etablerat, att skikt av arbetarklassen och lägre medelklass är rädda att falla ner. Alltså, han konstruerade brister i socialförsäkringar, brister i a-kassa, skyllde på dem längre ner så att människor blev rädda att ramla ner. Hur löser vi de grejerna? Hur gör vi, vilket är vårt systemskifte? Vad, vad har vi gjort för att ändra systemet? Vad vill Vi göra? Mm. Men också en sak: vi sitter tvärs, tvärs över gatan från det parti som jag tror alla vi tre är medlemmar i. Och älskar. Och älskar, och älskar <laughs> kanske också att man vill ju se det liksom vinna. Ja. Det det. Jag vill vinna val. Var. Ja. Jag, jag vill åka till Säkerhetsrådet och bada <laughs> för när vi har fått 47 procent och en majoritet med vänstern, mm. och sen egen majoritet. Mm. Men det jag vill komma till är, i det här läget varför använder vi inte partiorganisationen? Löfven är ju det ser man ju ju på bild i tv, han är ju bunden där vid Annie Lööf och i, i drävsax med Norsi och, Annie Lööf och den här situationen. Men partiet är inte bundet av januaravtalet. Varför har man inte opinionsbildat? Varför har man inte satt ut folk på gatorna mot vinstri i välfärden, mot, mot marknadshyror? Man hade kunnat använda lite smart, alltså partiet, kampanj. Men jag, tycker, jag tog fram det här för jag skrev de punkterna faktiskt som du tar fram i din bok från Walter Korpis, Demokratisk klasskamp. Jag tänkte säga, det här kan man ju egentligen översätta till idag. Det är de här fyra punkterna, nu läser jag dem om det är okej. Okay. Du är inne på det här upprättandet av facklig politisk arbetarrörelse. Upprätta har vi ju gjort, men där handlar vi, alltså den fackliga organiseringsgraden är på 69 procent skriver du i boken. Och Socialdemokratin har idag 75 000 medlemmar. Det är en sån försvagning ju. Att här behöver man verkligen mobilisera och fundera. På hur kan vi stärka medlemskapet på riktigt? Hela ambitionen om full sysselsättning är att vi faktiskt nu inför hösten står inför en procentig arbetslöshetsnivå. Och en halv miljon på korttidspermittering ja. ja. som egentligen är arbetslösa. Ja. Ja. Delvis. Nej, men alltså, vilken allvarlig situation som råder. Du är också inne på det här med stark välfärds, välfärdsstat och sociala skyddsnät. Alltså, hur aktivt vi har dragit ner skattekvoten och att det faktiskt är så att vi har en stor andel av befolkningen som kan betecknas fattiga. Alltså fattiga. Det är ju liksom den här piken som Erlander ändå nådde. Absoluta nivåer ska inte finnas eller förekomma. Vi har hemlöshet idag mm. som man verkligen måste påtala ser allvarlig ut i, i storstadsregionerna. Eh, och om vi kommer vidare så kan vi verkligen prata om fattigpensionärer. Människor som inte ens får tillgång till sjukförsäkring. Mm. Eh, och sen är det här med, med klassröstning som jag tycker är så otroligt intressant och hur, hur socialdemokratin verkligen historiskt har lyckats med detta att Man kanske inte fick precis allt, men arbetarklassen var så otroligt politiskt disciplinerad. med att vi, vi kör denna gång, ser vad de lyckas åstadkomma, utkräver ansvar. Mm. Nästa gång, vad kan man åstadkomma? Ehm, och idag är det som att vi kräver nästan bara disciplin från arbetarklassen. Mm. Men vi kanske inte riktigt åstadkommer en förändring i det som är den allvarsamma situationen med ökad fattigdom, ökad arbetslöshet. och framförallt, Hur ska vi då nå en mobilisering? om människor inte känner att vi lyckas åstadkomma förändring. Vad gäller de här två punkterna. Jag tror att Det är en plan för, för socialdemokratin att skicka tillbaka. De här fyra punkterna måste man lösa. Och då kan man verkligen se inströmning av medlemmar. Man kommer kunna se en stark socialdemokrati. Och, eh, vi kommer in i de absolut viktigaste frågorna för ett systemskifte. Jag bara nämner de där två punkterna som du också är inne på med, med Annie Lööf och januariöverenskommelsen. Annie Lööf kan socialdemokratin, det är ju det vi har fått lära oss med januariöverenskommelsen. De här två punkterna visar på neoliberalisternas agenda för systemskifte. Vi kan ju redan påtala det i hur välfärden är organiserad idag, men förhandlingsmandatet för arbetarklassen är ju det hon vill åt med de här två punkterna. Vi borde kunna läsa sånt tydligare och fundera på Ja, det är dyrköpt att bära regeringsmakten när man har en jättestor borgerlig majoritet. Jag tycker vi har navigerat den här tiden för att hålla ut det värsta ganska bra. Mm. Men just de här systemskiftesfrågorna måste vi kunna hantera på ett annat sätt om det blir nya överenskommelser i framtiden eller åtminstone bygga motstånd kring vad gäller opinionen. Mm. Helt klart. Mm. Nej, men jag, jag håller ju såklart med. utan Det var mer liksom en, en känsla jag tror att många bär på. Mm. Jag, liksom det fanns inte så många vägar framåt mm. där hösten 2018 och det vet vi alla. Liksom. Men vi börjar närma oss liksom samtalets slut. Vi skulle kunna sitta här och prata länge som helst tror jag om vi fick det. Men om ni liksom ska säga någonting, vilken är den största lärdomen vi kan ta av Erlander? in i dagens samhälle? Det är ändå det vi skulle prata lite om här. När vi Men vilken är, vad, vad kan vi lära oss av denna strateg, denna ideolog, denna statsminister? Får du får börja. Uh, självklart. Jag har tänkt på det här ganska mycket. Alltså jag tänker så här. Alltså så här, det finns alltid ett utrymme för politik. Alltså jag tror att vi band i socialdemokratin tänker fel kring politik. Vi tror att, alltså jag säger inte emot dig, men jag säger liksom en annan sak. kring det du säger. Jag tycker Vi ska alltid ha regeringsmakten men vi får inte ha regeringsmakten på ett sätt som på lång sikt skadar socialdemokratins och arbetarens existens. Alltså, vi kan inte ha regeringsmakt... Som, alltså, visst, vi ledde Sverige genom andra världskriget, med ökat stöd. Vi behöver, alltså, att ta ansvar är inte att strö liksom, manna över människor. Man kan förklara att nu är det mycket bittrartider. Nu är det oerhört svåra prioriteringar. Men har man då rätt så att säga, värderingar, rätt reformförslag och talar om dem och bygger en rörelse kring, dem och förklarar detta. Och det är, dessutom är det sant så att säga: Nu gör vi den här prioriteringen. Vi prioriterar barnen före vuxna. Vi prioriterar, alltså, då kommer folk förstå det. Men om det brister i det här att man inte längre litar på att de faktiskt gör sitt allra allra bästa, de, de sviker oss inte. De sviker aldrig i löv men de sviker kanske fattigpensionären. Var har vi hamnat då? Alltså, att, att man kan säga att det är klart att vi ska ha regeringsmakt, men någon gång går en gräns. Och till slut kanske inte ens vi då, som, som vad som kan hända nu, vilket jag är väldigt oroad över, att inte ens vi styr över den utvecklingen. Jag är väldigt bekymrad över det. Men det jag menar att... Det är inte synonymt att sitta i regering och att ha politiskt inflytande. Han är löv sitter inte i regeringen. Hon har politiskt inflytande. Norso Dagostad sitter inte i regeringen. Hon har politiskt inflytande. Jimmy Åkerson har inte suttit i regeringen en enda dag. Han har kanske inte ens varit inne i en regeringsbyggnad. Han har mycket stort inflytande. Till och med över det socialdemokratiska partiet och alla andra partier. Alltså helt enkelt, politik är, handlar om idéer. Det handlar om, om vilja. Det handlar om att skapa ett momentum för någonting. Att få människor med sig. Och Det gör ju att det lilla partiet, Vänsterpartiet, plötsligt kan ha ett momentum i en fråga som borde vara socialdemokratin. Så att stoppa marknadsamhället. Sen förstår jag situationen. Jag förstår dilemmat. Men politik är liksom det möjligaste konst. Det finns alltid ett utrymme för politik. Finns det brister i den offentliga välfärden, då kan vi kritisera privatiseringar, skattesänkningar, marknadsanpassning. Vi kan kritisera detta och, och mana till nya investeringar, nya satsningar. Går det bra för den offentliga sektorn då kan vi säga att titta vad vi kan göra Vi kan göra det ännu bättre. Titta att det här fungerar bättre än de här privata girigheterna som pågår i Attendo och de här skol och vårdbolagen. Alltså helt enkelt, om man, den politiska förmågan måste vi odla, som, och den bygger på idéer. Är går där efter 73 valseger och är orolig över att han inte liksom vet exakt hur man ska nå demokratisk socialism? Vad är idén? Vad, vad vill vi egentligen? Och han säger flera gånger, tusen gånger i dagböckerna. Så många, jag har liksom läst om sådär som så man läser såna där tusensidiga böcker. Liksom, ska, om vi inte vet vad vi ska göra, då kan vi lika gärna lämna över till de andra. Och, och, och jag menar att han lämnar inte över till de andra. Han, han vill vinna, han vill besegra dem, han vill liksom bygga ut och förbättra. Men jag tror att den där viljan och den där ambitionen att genomföra sina idéer, om man börjar där, då börjar man på rätt punkt. Men om man börjar med att man är rädd att makten, då börjar man på fel punkt. Jag tror vi måste sitta tillbaka till rätt punkt, för då får man makt. Ja. Jag har alltid förbannat mig över när man kommer in i riksdagsbyggnaden. Man har de här som det heter. det heter. är faktiskt jättemärkligt. Man kan liksom passera i landet utan att ens se honom. Fastän han är den enda statsminister som i en demokrati har blivit omvald så många gånger och haft en sån enorm prägel på ett samhälle som ingen annan statsminister i Europa eller den demokratiska delen av världen kan mäta sig med. Um, och, och så är det liksom en liten, det är ett huvud, och, och så kan man passera det och så ser man Palme liksom. Alla de här, det får inte bli förbiskeden i, i svensk politik. Alltså, Erlander är bland det största som socialdemokratin, det är det största socialdemokratin har haft i form av ledarskap. Och det är en kompetent ledare i allra högsta grad, som precis som du säger, har en vilja till att kontinuerligt förändra samhället och gör det på basis av vad han har underlag för. Men han är ju en du säger vinnarskalle också. Det är ju ett uttryck som ingen har sagt om Erlander, men han är en vinnarskalle. Hur kan man i sin sista valrörelse genomföra det största mandatet som socialdemokratin nästan har haft? Alltså, det visar ju på att han hade en tajming, en förståelse för vad alltså, väljarna ville ha, men kunde hela tiden formulera det utifrån socialdemokrati. Och jag delar den uppfattningen, att det måste få vara entusiasmerande att vara socialdemokrat. Det finns så mycket bra grejer vi kan komma med och genomföra och förbättra i samhället. Och det måste vara utgångspunkten för vad vi ska göra. Men det kompetenta ledarskapet måste baseras på två delar. Vad är möjligt att genomföra nu med det man har? Hur kan man få det i socialdemokratisk riktning? Och hur kan man få det till att bli en politik som människor längtar efter? Och det var ju det som du började med. Jag tror det finns en otroligt stark längtan efter en stark socialdemokrati som både ska kunna klara av att navigera ett svårt politiskt läge och inneha regeringsmakten. Men den förmågan som kanske inte riktigt finns idag är att hur kan man sitta i regeringsmakt och ändå växa som parti. Mm. Det har vi faktiskt inte lyckats med de senaste mandatperioderna och det är den största självkritiken. Att här hade vi behövt ett parti som står sig ännu starkare med kanske nya visionära idéer om vad man kan göra med välfärden och det gemensamma. Ja, ja. Jag återfick i alla fall lite av min entusiasm när jag läste den här. Det var härligt. Så jag tar med mig den in i vad som komma skall oavsett om det är långdragna talmansrundor eller Vanlig hederlig semester. Om det, är... <laughs> det här kommer vi pågå under vanlig vanliga men eller om det blir extraval som då förhoppningsvis blir efter en semester om det nu blir av. Det vet vi inte än. men om ni vill läsa den här i hängmattan på stranden eller i pausen på sommarjobbet så finns den som sagt att köpa, beställa redan nu i förhand, den släpps på måndag på verbalforlag.se. Det är också en del av en serie, Katalys Sä, och vill man prenumerera på den så kan man också göra det på Verbals webbsida. Och så skulle jag också tacka ABF Stockholm och ABF Göteborg för ett gott samarbete med den här sändningen. Tack så jättemycket Lawen. Tack. tack Daniel för att du skrivit den här och ville prata om den. Och tack ni som har tittat. Jag hoppas att vi ses snart igen och att ni läser den här med glädje. Röd pen, inte pennan, men pennan i högsta hand. Hugg för att skriva i marginalerna vad det skulle säga. Eh, nu är det så varmt så jag tror att vi ska ta äta en glass. <laughs> Tack så mycket. Tack. Det hade land gjort. Det hade land gjort. <laughs> Ät en glass.